Så får du se min fina lilla gubbe. Ful. Kan du resa på dig? Åh, Det här hade jag helt glömt bort ifrån när jag tittade vart det var steg att starta. Lol. Sådär. Aha, får jag spela också? Jag vet inte vem som kommer få spela nu. Det märker vi. Ja, det är du som spelar. Ja. Jag vill också spela. Ja, du kan få det så den här videon. Vi spelar in den här videon så kan vi byta sen. Nu ska vi se hur var det man Ja. skulle göra här. Just det, jag hoppar bara hoppa ner. Oui. Ui! Jag vill ju se min Witcher-gubbe sen då. Ja, kan vi göra? Sen vet jag inte hur man gör. Ah, Du så. måste dra ut den här. Ja, jag vet. Jag tittar på video på det här. Jag har klarat ut det spelet. Fast på PC3. Ja, fast nu fick jag ju det här gratis så då skaffade jag det bara för det därför. Ja, men det var gratis på PC3 då också. Plus alltså. Skitkul spel där. Ja, jag vet, jag har sett Dunderspelare heter de. De sitter och spelar lite konstiga spel som ingen typ bryr sig om. Kan man få båten att åka snabbare? Ja, man springer typ. Alltså, om man går mot den här kanten så åker den snabbare. Sådär. Jag tycker inte den går snabbare för att jag står här. Ja, men alltså inte i mitten, alltså gå mot den som har tryckt mot den. Så. Sen måste jag ha båten för att komma upp där. Så tar vi... Jag tycker den här Alltså en jävla stark kille. Ja, men han kan inte simma. Det är lite roligt. Så Han värsta kan ult... dra jävla... Han kan dra såhär astunga stenar och astunga båtar, men han kan fan inte simma. Jag tar honom på Jävla plus. lektionen i skolan. Han kan ju fan klättra rep som ingenting såhär, men han kan inte simma. Ja, alltid så stämmer överens. Wee. Jag kan sluta spela in nu så kan du typ kolla på videon. Jävla idiot. Vänta. Men jag spelar klart då, sen testpausar så kollar jag videon lite. Snabb, för jag tror du... Ja men vad fan. Låt mig spela. Ja men, Det du får passar köra oss. efter den här så kan vi... Får du köra en kvart? Du dör en gång så spelar jag. Ja, det hade du jävla tur. Nej, jag tittar på... Jag har fuskat i princip. Nu kommer du också då. Ah, just det var så där man gjorde. Tar vi den där. Så där. Det var ju så simpelt. Du har inte med dig att titta på video så där som sagt. Jag klarar ju fan ut det där själv. Jag tror jag satt fan en halvtimme och listade ut den grejen lite närmare. Ja, det går där. Ohoho! Fan, jävla tur hade. Det där är inte tur, det där är skicklighet. Ja, visst att det var skicklighet. Ja, för fan. Det får folk skriva. Utom du, för du. Du kommer säga att det inte är skicklighet. Vad dricker du för läsk? Energidricka. Lägg av med det. Med kolasmak. Nej, jag skojar inte, det är kolasmak. Och det innehåller grönt te, ingefära, 8 vitaminer. Är det här jävla aqua-grejsan? Nej, det är temp heter den. Det var 3 för 10 spänn på Willys. Nej, det ska... Ja, men vad fan kan du hoppa upp på? Oh, herregud. Köp temp idag, bara 3 stycken för 10 kronor på Willys. Men sen gubbe klättrar i Köp träd. Men han kan inte simma. Och där dör han. Nej, hur fan?
missat totalt. Ja, kan inte hoppa heller till trä. Ja, men det där, jag måste upp lite högre tror jag. Alltså, kolla, den här killen är ju helt ultimat. Kolla, han kan hoppa bakåt. Fast han kan inte simma. Ramlar jag ner nu så dör jag. Upp med det. Vänta. Så det är inte en slam. Ordning här. Den är röd slag som har i mitten lådan. Jag tänkte, kan du också vara med? Ska du höra det eller? Ja, men vad fan ut med den här jävla stocken? Där. Hallå, jag är för skicklig för det här. Jag har bara tittat på videos för att... Känns som den där stenen var skum. Nej, det är inte då. Och nu kommer du dö. Någonstans det finns en fälla, men jag minns inte var. Ja, jag minns inte vart. Du är som en jävla Dora the Explorer. Kan ni hitta fällan? Men vart är fällan? Ja, kan du se fällan? Kan du peka upp fällan? Så ska det komma en sån här datamus, vet du? Ja. Vad jävla kartan. Vi måste se vad man gjorde. Hämta din kontroll också. Eller vänta, jag kanske inte går. Jo. Rycker jag ben den här spindeln har? Ja. Vänta nu kommer jag på hoppelspock. Fan, vad var det man gjorde här? Vänta, kan man hoppa med två knappar? Ja, ska vi se då. Nej. Säg någonting nu. Ja. Ja, hon hörs också. Alltså, du har ingen mick. Du ska bara höra. Ja. Hörs jag? Hör du han? Ja. Shhh. Nu sätter man annanstans. Fan, jag fick helt jävla hjärnsläpp. Vad var det man skulle göra? Men ska jag ta kontrollen eller? Nej, du får vänta. Jag måste tänka. Ja, men kom igen nu. Jag ser om man spinner inte högt, men jag står under. Jag borde komma ihåg, men jag kommer inte ihåg. Jag måste tänka med det höga IQ:t jag har. Ja, det är inte mycket det. Det var ett ben där jag inte såg.
Så där var det man gjorde. Men... Just det. Kom igen då. Ah, jag vill... Jag kanske ska backa också. Jag fick fram en idé att hoppa över den istället. Lycka till. Men shit, vad ser jag? Jag måste bara nu var det ska stå. Där blir bra. Ja, men vad fan? Nej. Stanna nu, stanna nu, stanna nu, gå fram. Ja. Där, nej. Det är så roligt att spinna göra om och... Nej! Fan, du dör du. Det var ju snyggt, jag lyckades nästan. Ja. Oops! Det där såg du inte. Nej, jag gjorde inte det. Alltså måste man göra om det också. Man måste göra tre gånger. Ja men alltså efter du är död så måste du ja, jag måste bara ta om benen, det är lugnt. Det är lugnt. Nej, nej, nej. Släpa på en, vad heter det, björnfälla. Man kan ja. Du bara hugga till istället. Du backar lite, det blir jag. Nu är han förbannad. Jag tror jag vet varför. Vadå då? Han har, någon har huggit av en två ben. Undrar vem? Jävla vad bra jag är! Nej, det är inte. Kan du försvinna? Kan du hitta gubben? Nej, jag ser inte. Jag tycker om att han har så... Jävlar, där kom han. Jag gillar att han har så vita ögon också. Nu ska vi se, var det ni? Ja, han är som en jävla zombie. Ja, han har... Så jävla... Oj, jag höll på att ramma. Det känns som att det kommer en spindel igen. Vimse, vimse, spindel, klättra ju för två. Jo, gör det. Vad gör du? Jag sitter fast. Vimse, vimse, spindel, klättra ju för två. Jag tycker, nej, det är meningen. Men jag tycker om att han att det spetsar mig i halsen. Jävla hobbit där, eller Sagan om ringen typ. Vart kommer Sam då? Nej, det bara det. Man lämnar det. Nej. Jag vill inte mer mamma. Mamma! Mamma! Jag tror att det är någonstans här du kommer bara typ ramla eller något. Jag tycker det är roligt att han hoppar runt så och se fortfarande. Ja, jag tycker han borde snubbla 15 gånger. Nu kommer han ramla. Jag ramlar aldrig. Vad fan, jag tror det var någon gång såhär den typ ramlade eller något. Nej, koll! Bara juckar mot stenen. Jävla idiot. Han var inte snabb nog.